När jag började läsa Nya Testamentet så förälskade jag mig Jesus. Gjorde inte ni det? Jag gillar honom. Jag gillar hur han var. Jag gillar vad han gjorde. Jag gillar vad han sa. Gillar inte ni det? Jag tyckte de grejerna var heta. Jag gillar den multiplicerade bröden. Gillar ni den? Ni vet, de där fiskarna. De där sardinerna. Jag tänker mig alltid sardiner. Jag gillar de grejerna. Jag gillar alla de grejerna. Jag gillar när jag gick förbi fikonträdet bara... Ni vet. Så dog det. Kan ni tänka dem göra det? Jag gillar alla de där grejerna. Eller ni vet när han sa, kom ut. Den är tung. Eller hur? Den är het. Det är inte så många idag som gör den där kom ut grejen, ni vet. Uppväcker någon från döden. Jag gillar alla de där grejerna. Och när jag blev kristen så trodde jag att det var det jag skulle göra. Ägna flera veckor åt att läsa Nya Testamentet, prata med andra kristna. Och jag tänkte, det här är fantastiskt. Ni vet, jag vill vara med. Jag vill göra de här grejerna. Och så minns jag min frustration när jag besökte kyrkan de första gångerna. Vet ni vad jag trodde att de gjorde i kyrkan? Jag trodde att människor samlades i kyrkan, hade en trevlig stund tillsammans, delade upp det näromliggande området, sen gick alla ut, botade några sjuka, kastade ut lite demoner och vann några människor för Kristus innan lunch. Och så när jag började gå i kyrkan så var jag beredd på det här och tänkte, haha! Jag ska gå till Anaheim, mörka hedniska Anaheim, bort där vid Disneyland. Dit vill jag gå, för det var där jag växte upp. Men när vi inte fick göra det här, så blev jag besviken. Jag minns jag ändå frågade en kille om det här. Så när går vi ut och gör det? Han bara, va? Jag sa, när går vi ut och gör det? Han svarade, åh, du behöver inte göra det. Du behöver bara tro att det gjordes förut. Och det är patetiskt. Eller hur? Jag kommer att upptäcka de kommande 1-2 åren att vi längtade efter det. Vi sjöng om det. Vi predikade om det. Vi bad över det. Vi gav till det. Men vi gjorde det aldrig. Vi fick aldrig göra grejerna som Jesus gjorde. Jag blev mer och mer besviken. Ni vet, när jag jobbar för djävulen så lät han mig göra sina grejer. Lät han inte göra sina grejer? Han lät mig göra sina grejer. Men när jag började jobba för Jesus så lät de inte göra hans grejer. Och ärligt talat, jag gick med för att göra grejerna. Gjorde inte ni det? Ni förstår, det är att göra grejerna som kommer att förändra världen. Det är inte att veta att de en gång gjordes. Det är inte att veta att de är viktiga. Det är att göra dem som kommer förändra världen. Någonstans på något sätt måste någon börja tro på den här boken. Och agera enligt vad den säger. Och jag tänker att det skulle lika gärna kunna vara vi. Vi är kvalificerade. Och vi förstår att det kan göras.